Hej och välkommen till ett avsnitt här av FIFA 17 karriärläge med PSG på min kanal. I förra avsnittet så blev vi ju tvåa i Champions Cup, som vi ser här någonstans. Ja, och då så förlorade vi ju tyvärr som sagt, men det gör inte så mycket. Vi fick ändå helt okej mycket pengar. Vi har 220 miljoner kronor att spendera, och för de pengarna då kan man lätt köpa Ronaldo, och det kommer jag bland annat göra i detta avsnittet. Sen även kan jag börja med att lägga ut bud, för vi har ju bara en vänsterback, Van der Fiel. Han är 78 rating, som inte är så jättemax om man jämför med resten av laget. Så därför tänker jag köpa en spelare för Tyskland som heter Tin Jedvai. Han är helt enkelt bara 79 nu, men han är bara 19 år, så han kan lätt bli till 86, och det är helt enkelt väldigt mycket mer. Så vi börjar med att lägga ut ett bud för Tin Jedvai. Han spelar i Bayer Leverkusen. Här igen. Han kan även spela vänster mitt, så, eller vänsterback, så det gör att han är centerback här. Då ger vi ut, kanske ge ut 4 miljoner för honom. Så säger jag till. Och så ser jag väldigt mycket pengar kvar för att köpa Ronaldo sen. Jag har på en annan karriärläge här. Då köpte jag för ungefär, det var 150 miljoner, som också är väldigt mycket. Men jag tror de vill ha lite mer här, för där var jag Bayern München. Och de är kanske inte lika rika som de här. Men vi börjar med här lite. Och vi la ju hela ut ett bud. Cristiano Ronaldo säger jag till ett bud. Nu har vi köpt Ronaldo här, va? 169 miljoner. Det säger vi ja till. Vi bara så. Och detta går igenom nu. Då har vi köpt Cristiano Ronaldo för Real Madrid för 169 miljoner kronor. Det ska vara väldigt stort här. Gareth Bale, Lionel Messi, Toni Kroos, och det blir vilken bra scout vi har, som är lätt att ha allra bästa spelare här också. Det blir Blasi Matuidi. Ska kolla lite här. Han 84, då är 36 miljoner. Vi har en counter. Det ser de säkert inte jag till, men vi kan ju testa. Alibaba accepta för Basua 10 miljoner. Ska så mycket pengar så för. Ja, då får vi säga ja till Basua där. 10 betalar om 10 miljoner till honom. Nej, jag är värd så mycket pengar. Vi kan ju, jag vet inte så mycket jag är värd. 88 eller sånt. Ska vi ge han 10 miljoner då? Vi ger 8. Om man säger ja till 8 miljoner, då köper jag honom. Vet du, då säger jag. Då säger nej. Ja, okej. Det är ju klart att de gör värt mer. Då får vi göra nytt. Här. Vi gör 6 miljoner. Så. Kanske jag säger ja till. Det är helt okej, 6 miljoner kronor. För Salvador Sverige målvakt. 20 miljoner. Vi har ju Trapp i mål också, men 20 miljoner, vi har inte ge iväg honom. Vi är, hur gammal? Han är lite gammal då, 28. Och han har ändå alltså bara 82 rating. För 26 miljoner så kan vi ändå ge iväg honom och köpa en ännu bättre spelare. Så jag ger ett bud på 26 miljoner. Men fortsätter att simulera vidare lite matcher.
We guess the further represent Sergio Athletic. Vad är det? Vad är det då? Ja. Men ni ser här, Cristiano Ronaldo accepterar ett bud på 179 miljoner. Eller Real Madrid. Och Ronaldo, han har $525,000 i veckan. Det är 5 miljoner, det är 1 miljon varenda dag. Han är ju helt sjuk här. Men vi säger ja. Och så vi har 50 miljoner kvar. Det är väldigt mycket nu. För jag menar vi köper Ronaldo. Han är väldigt gammal om man tänker efter. På helt, om vi nu skulle vara så här, om det skulle vara vanlig klubb eller alltså vanlig del. Alltså här. Så här Cristiano Ronaldo för 169 så skulle det vara väldigt mycket pengar. Så mycket pengar skulle nog ingen ut för spelare som är 30 år. Men ja, vi kör lite riskabel här. Och Sabalu har blivit väldigt bra. Han gjorde så ett hel level här. Det är väldigt, väldigt bra. Gå ifrån honom. Gå vidare. Ja. Valencia. Mord. Matuidi. Egentligen borde vi säga ja till 37 miljoner. CDM, jag ser vad vi har med där. Så egentligen borde vi säga ja. Han är ju en startspelare. Och så har vi ingen annan här ändå. Jag ska låta vara inne i starten. Så använder pengarna till andra ändå. Alltså vi har ju... Vi är inte nödvändiga. Vi säger ja till. Så vi säger nej till honom. 10 miljoner. Vill de ha? Ja. Så mycket nu. Men vi får testa 9. Det borde man nu säga ja till. Vi har ju tillräckligt med. Men han är en squad rotation spelare. Så vi har så mycket pengar för honom. Ja, men han får vi rikta. Hejdå. Han får inte lämna oss till Valencia. Nej, Matuidi. Vi kan börja med också att ta ut lite spelare. För vi har ju väldigt många spelare på. Nu har jag också köpt Ronaldo, så många spelare. De är lite sämre spelarna. Han kan väl svara för han är 16 år. Ongena. Ongena kan vi låna ut. Så säljer vi honom. Jag vill låna ut för kortlån bara. Sabaly. Han kan sälja honom. Så ser jag väl mycket så här. De lite billiga spelare. Men så ser också har vi väldigt mycket målvakter. Men vi har ju bara 2 så här. Det var så också jag på. Vi kan köpa. Jag tror det är för 50 miljoner kan vi köpa Neuer. Kanske också ska. Det blir för. Okej, 6 miljoner. Det här var ju inte bra. 26 miljoner. Det är väldigt mycket pengar. Men om vi säljer honom nu. Då är lite problem med målvaktstid här. För då är vår klubb bara Dushis som är 35 år, 75 rating. Och sen trappar om han skadar sig. Då är bara då, och om han skadar sig, ja, då får vi ta in honom och han 75. Nej. Vi får helt enkelt lätta en ny målvakt också. Och som jag får spara pengar, så jag går och köper en Neuer direkt. Manuel Neuer 29, 60 miljoner värd. Okej, form. Om jag är lite dyr så kanske jag kan köpa för 50 miljoner. Nej, det tror jag inte om jag är värt 79. Vi ger ut 50 miljoner och vi köper för 50 miljoner. Då har vi en ny. Det hade ju 90. Hur kan vi ha målvakt som 82 rating? Och han är en första målvakt i Paris Saint-Germain. Den har så mycket pengar. Ja, David, han vill jag inte säga. Det är inte för 25 miljoner. Det är 2 till här. 45 miljoner, tycker jag. Ja, det kan jag säga. Jag tänkte säga precis här. Då kan jag köpa David Luiz för pengar. Men han spelar ju också här. På Teng eller Homer kanske vi kan köpa. England. Ja, nu har de sagt ja. Det var kanske inte jättebra. För det måste vi säga, de spelar för att få 4 år. Ja.
vi köpa 450 miljoner, 50 000 för det är rätt okej. Ja, självklart så är det okej. Ja, nu är Sirigu borta och det betyder att vi behöver hitta en ny målvakt direkt. Och då går mitt lilla val till en spelare som heter Bartjolviel Dragowski. Den är det. Han är 17 år gammal. Han har just nu rating på 71. Men han kan bli rating till 86. Och då skulle jag vara en väldigt bra spelare. Så vi ger ett bud på honom. 2 miljoner kanske får honom. Men han är en crucial first team player. Så han spelar varenda match kan man säga. Lag är ju inte det bästa laget, men om man spelar varenda match så vi borde få för 2 miljoner. För 2 miljoner kan vi nästan köpa 10 bilar för. Och spelar ju polska 50 eller så. Men så ser har vi fått väldigt mycket pengar då. Så det är väldigt skönt. Då kanske vi kan köpa en Noje sen. Om vi köper en Noje då. David Luiz. Nej, alltså 35 miljoner. Nu kan ni... Hej då. Han ser vi inte för 35 miljoner. Kan ni vara säkra på. Vi fortsätter med matchen med Lyon. Som blir sista matchen i det här avsnittet. I Trophy Championship. Som ingen har kört någon match här, Lyon eller något sånt där. Ja, fick i andra minuten Lyon 1-0. Det var ju inte bästa sparten. Ja, eller han lär väl se, jag kommer aldrig sälja honom. Han är ju allra bäst. Han gjorde alla mål i för nu är han tillbaka också. Och han beskadade Olympia 3-0 Cavani. Och Cavani igen också. Och 3-2. Spännande här va? Yes. Redan 3-2. Cavani 2 mål, Lavezzi 1. Om ni inte sett det allra första avsnittet av den här PSG-karriären så måste ni se det. Paris Saint-Germain 3, för Olympique han Lyonnais 2. Lavezzi, han var den överlägset bästa. Han var den allra bästa spelaren. Alltså han gjorde alla mål, hattrick och allting. För Zlatan blev skadad också efter ett tag. Så han kan ju försvara där någon gång. Men det var i alla fall efter att ha kollat här. Blablabla. Okej, det finns inget mer. Markan tror jag 400 000 nyran. Jag är bara att sälja honom här. Det får nog inte något mer för. Men det var allt för det här avsnittet. Glöm inte likea, kommentera och allt sånt där. Så att vi får alltså jag försöker till 10 varje här. Så glöm inte likea, kommentera och så ses vi i nästa avsnitt på måndag kommer det ut. Ses vi i nästa avsnitt på måndag. Hej!